Det var inte ett dugg jobbigt. Det var dels var det liksom, när man spelar så är man ledig i december, men säsongen håller på från våren, han slutar i november. Så när jag slutade så gick alla andra på semester också. Så enda skillnaden var att de fortsatte sen en och en halv eller sex veckor senare, träffas de och började träna igen, och då hade jag redan haft semester och börjat mitt nya liv. Rockdudes 32 presenteras av Greenworks Television. Bolaget grundades 2005 av producenten och regissören René U. Valdes. Främst är Greenworks ett produktionsbolag inom musikvideo, men det har även sedan 2007 producerat tv-reklam. Deras huvudsakliga bas är i Göteborg, men det har kunder och det producerar filmer i hela Europa och även i USA. All info finner du på greenworks.se. Välkommen till Rockdudes 32, och den här gången gästas vi av Mats Rubart, som idag bland annat spelar i bandet Casablanca, men spelar och skriver musik i många andra konstellationer. Mats är för den breda publiken kanske mest känd som fotbollsspelaren i Stockholmsklubben AIK, där han spelade fram till för 8 år sedan. Musiken och sportandet har alltid funnits där, men han insåg under ungdomsåren att hans stora talang, det var fotbollen. Men när det var dags att lägga fotbollsskorna på hyllan, då tog han tag i sitt stora intresse i musiken och har visat sig vara mycket duktig där också. Han var med och startade upp hårdrocksbandet Casablanca tillsammans med flera andra kända musiker. Det blev ett riktigt långt och intressant samtal om fotboll, musik, skriva böcker, biljard, travhästar och mycket, mycket annat. Nej, nu gott folk, nu går vi över till intervjun med Mats Rubart. Välkommen till Rock Dudes, och idag ska vi ju faktiskt prata lite fotboll och hårdrock och kanske lite andra roliga saker. Jag har en eminent gäst från ett fornare glansdagar, ett lag. Vilket var det? AIK, ett Stockholmslag. Vem är gästen då? Ja, Mats Rubart. Välkommen. Tack, tack, tack. Hur är läget? Bra. Det är måndag morgon, då är det som det är, men annars är det bra. Haft en bra helg? Ja, haft en skön helg. Vad har du gjort då? Sett på matchen? Jag har faktiskt varit i Halmstad och spelat på en syntfestival. Har du det? Vad heter syntfestivalen? Vad heter den? Ingen aning faktiskt. Du var det stor då? Eller var det? Ja, det var 400 pers kanske. Jaha, en syntfestival. Ja. I Halmstad? Ja, ja, jag spelar ju synt i ett gammalt 80-tals syntband också. Eller inte synt, mer Italo Disco. Vad heter bandet då? Hemligt. Allting är hemligt, orten är hemligt, spetsen är hemligt. Så det är kanske därför jag inte kommer ihåg vad festivalen heter. Precis. Ja, kan det ska vara hemligt. Är scenen stor där nere då? Nej, det är ingen stor scen. Men de drar ihop, liksom, folk åkte från Piteå, liksom, de åker, det är inte så ofta. Sådana där, liksom, just det är väldigt smal genre, Italo Disco. Liksom. Så det var lite blandat synt och Italo. Mm. Så det har funnits förut den här festivalen i sig? Nej, det var första året tror jag. Jaha, okej. Okay. Men jag kommer fan inte ihåg vad den heter tyvärr. Nej, det är ingen fara. Verkar vara lite, för jag fick mejl här om veckan om att det ska dra igång en hardcore-festival i Halmstad också. Det verkar hända lite saker. Det händer i Halmstad. Ja. Kanske samma promoter eller diverse. Ja, jag vet. Ja, men då är du ute och rör dig i alla fall och spela, förutom ditt egna Casablanca. Ja, precis. Ja, men jag försöker hålla på med lite olika saker. Det är tråkigt att göra samma sak, samma musik hela tiden. Det blir enformigt, framförallt för mig som skriver mycket låtar också, så blir det som tjatigt att bara skriva hårdrocksriff eller bara synsling eller bara vad det nu kan vara för någonting. Liksom. Du har ingen popkonstellation då? Inte för tillfället, nej. Det har jag inte, men jag har haft förut. Någonting du saknar och känner att du vill skapa också? Va? Jag gör det ibland också. Jag har suttit och filat på så här, lite indie-låtar också hemma, men då har jag liksom bara gjort det för min egen skull. Liksom. Bara för att få ur mig det lite. Jag hade en period för 2-3 år sedan, jag bara, nu ska jag göra ett så här indie 60-tals mycket stämsångsalbum liksom. Men sen så orkar jag aldrig ta tag i det riktigt. Så det ligger bara massa demos hemma. Man kan säga lite grann att du är i princip en heltidsmusiker. Alltså du gör ju ganska mycket hela tiden. Ja, det är mycket på gång. Sen så ser inte lönechecken lika ut så. Men jag håller på, absolut. Jag gör liksom tid i mitt schema hela tiden i mitt liv för att ta tid med det liksom, och försöker liksom att inte skaffa ett 8-5 månader till fredag, för då kommer inte jag kan hålla på liksom. Så att det är alltid en avvägning där liksom, för att få inte hyran och göra saker som ger pengar, och sen så kan jag hålla på med det man tycker är kul liksom.
Så att jag försöker snicka ihop ett bra schema. Så hur ser en vanlig vecka ut för dig just nu? Alltså förut jobbade jag faktiskt halvtid på en skola. Men nu när jag håller på med boken också, när jag släpper det, så har, liksom, då har jag skippat den här hösten. Så att det kan vara helt olika. Ibland så åker jag måndag, kanske åker ut till Rimbo och hälsar på min travhäst. Tisdagen kanske jag sitter och skriver låtar. På onsdagen kanske jag sitter och skriver lite på någon, alltså på boken. Alltså det är liksom, jag har inget schema gjort upp, men liksom det. Och jag är inte super så där flitig heller och sitter 8-5, det gör jag inte, utan när jag får lite feeling. Du är uppe med tuppen i alla fall då? Ja, men det är jag. Jag är för gammal för att hålla på och sova bort hela dagen. Alltså. Så när man brukar man kliva upp ungefär på måndag? 8-9. Åh fy fan. Min arbetstid är 12-5, så att det är lite, ja, så, om man jämför med lite annorlunda. Men det är också, jag är sambo med en tjej som har en 4-åring, så att det, liksom, det går inte så längre alltid. Nej. Du blir väckt förr eller senare. Ja, ja, så är det. Men då har du i alla fall ett schema någon, om du vet att du ska dels det här med travhästen. Du kanske ser det mer på veckobasis eller månadsbasis. Ja, det är mer projekt kanske. Ja, lite mer så kanske. Just nu har jag det här projektet och då gör jag det här ett par veckor. Liksom. Vad är projektet just nu då? Också lite hemligt. Det är hemligt. Vi kan döpa om den på den hemliga podden. Ja, nej, men jag håller på att starta upp en podcast också faktiskt, som alla andra. Så att jag håller på att fila på det. Va, kan du berätta vad den heter då? Men den ska heta Podden Boll är tanken. Som rock'n'roll fast med podd en boll. Och det ska vara, jag träffar människor som är intressanta, som inte kommer från sportvärlden, och pratar med dem om deras sportintresse och kärlek och passion för en klubb helt enkelt. Är det kända människor eller är det... Det är mest kända, det är så tråkigt ord, men intressanta i alla fall, som håller på med kanske andra branscher än liksom just sport. För sportmänniskor som pratar om sport, då somnar man ju inom en minut oftast. Ja, det är väldigt rabblande. Ja, men statistik. Så, det finns mycket människor som liksom kanske har närt en dröm om att bli ett proffs när man var små, om inte blev det, som blev de kanske en framgångsrik musiker istället. Och då är det intressant att höra vad de liksom... Hur många grammar skulle byta bort för ett SM-guld eller vad det nu kan vara för någonting. Men om vi ändå, nu pratar vi ändå om fotboll. Och fotboll har ju varit en stor del av ditt liv fram till för 8 år sedan. Ja. Men hur, och du är från Örebro om jag förstår det rätt. Hur kom fotboll, började du tidigt med fotboll? Ja, det gjorde jag. Jag kommer inte ihåg exakt när jag började spela lag, men min mamma var idrottslärare, så hon hade alltid bollar och redskap hemma från när jag var jätteliten. Liksom. Så det finns bilder när jag är 2 och står med en fotboll redan. Så där. Sen var det inte bara fotboll, jag höll på med massa olika sporter, gymnastik och pingis och basket och liksom sådär. Men fotbollen har varit naturlig för mig. Alltså, hålla på med bollar är liksom som för Yngve att hålla en gitarr. Liksom, jag har alltid hållit på med det. Så att, det har funnits hela tiden. Och jag var duktig från början också, tror jag, på fotboll. Det fanns en talang där. Ja. Så att, både mamma spelade landslaget i handboll och pappa spelade lite sen i basket. Så att det fanns liksom någon sorts arv jag fick med mig, tror jag. Men hur kom du in på AIK? Blev du värvad eller? Ja, jag spelade ju först i en liten klubb i Örebro som heter IK Sturehof. Och sen när jag var 14 gick jag till Örebro Sportklubb, som är den stora klubben i Örebro. Och där spelade jag sen fram tills jag var 23. Jag spelade Allsvenskan i 5 år där, tror jag. Och sen så behövde jag Örebro pengar och de sa att om du vill kika dig omkring lite efter någon annan klubb så hjälper vi dig liksom. Och då, just då, slutet av 90-talet, så var AIK den största klubben i Sverige. Och det var nära Örebro och jag gillade Stockholm. Så att, när de ställde frågan så var det ganska enkelt beslut att flytta till Stockholm. Så du räddade Örebro? Så mycket pengar fick de inte. Äntligen, nu får vi valuta för pengar. Ja, alltså ser man summorna som spelar igår för dagens transferfönster, så är det ju ingenting. Men det var bra pengar för dem. Tänker du alltid lite så här att du skulle starta din karriär lite senare, för då har du fått mer pengar, med tanke på miljonbeloppen i Ja, så kan man alltid tänka. Och det är lika att när man spelar ett hårdrocksband, så kan man tänka att man skulle ha levt 30 år tidigare istället. Så if only. Men liksom, men visst, tanken har slagit mig. Men de som spelade 10 år genom mig, de jobbade halvtid och kanske tjänade 10 000 på sin fotboll. Så man kan alltid jämföra liksom, de här Grin och Liv, vad tjänade de? Ingenting. Nej, exakt. Och det är alltså, många av de andra, vissa som kanske gjorde utlands eller spelade i utlandsklubbar, där blev det kanske lite annorlunda. Men det är fortfarande inte de pengarna. Nej. Även där. Nej, pengarna nu, de sista 10 åren, har ju, det har ju blivit nolla till på allas löner jämfört med 20 år sedan liksom.
Vad är anledningen till det? Är det för att det är mer som följer tv eller tv, internet? Jag tror tv-rättigheterna, jag kan inte ekonomin och fotbollen, men jag tror att tv-rättigheterna är enorma i sådana här ligor som Premier League och Champions League och spanska ligan. Jag tror framförallt Premier League tror jag är hiskliga sömmer för tv-rättigheterna. Och, ja, jag tror inte att det är som så här, det är inte mer folk. Det var ju jättemycket folk på Råsson och när AIK spelade på 50-talet liksom. Tror jag. Ja, det är ju det man har sett. Ja, det ser ut så i alla fall. Mm. Så att jag tror inte att det är liksom just på arenorna. Liksom. Men man utnyttjar allting. Liksom. Man säljer en massa merchandise och man kanske skaffar spelare från olika delar av världen som man kan sälja tröjor i Asien, man kan sälja tröjor i Sydamerika. De har ett business-tänk med allt sånt där nu som inte fanns till lika stor del förut i alla fall. Ja, jag läste en reportage om Cristiano Ronaldo när han gick till Real Madrid. Det var ju såna hiskliga summor som typ en halv miljard någonting som inköpssumma. Och då var det snacket om att det var en ganska enkel affär att dra hem den, för att de behövde typ sälja 1 miljon tröjor, så hade de nästan tagit in den inköpskostnaden liksom. Mm. Och för honom så är det inga konstigheter, eller för det namnet. Nej. Men man sålde en massa tröjor back in all day, så. Jag vet inte, du får fråga AIK. Jag tar fram en röd tröja kanske, med tanke på allt runt omkring. Precis. Men var du aktuell för utomlands? Jag hade lite sådär halvförfrågningar, det hade jag. Men det var liksom... primärt var det kanske för Norge och Danmark. Sen var det även en holländsk klubb som... Men det var... Jag vet inte, jag var inte så sugen på det liksom. Jag gillade livet i Stockholm och... just det här att flytta utomlands och bara hålla på med fotboll och bara liksom, det lockar inte mig. Nej. Jag såg ett socialt mörker framför mig när jag tänkte på det. Sen såklart, det gick inte där efterhand. Ja, det hade varit kul för bankkontot att vara utomlands några år, men jag prioriterar andra saker. Tänkte du att din karriär skulle se lite helt annorlunda ut om du gjorde en transfer till Holland? Eller? Ja, alltså hela livet, det blir alltid så här sliding doors, hade du gjort så här istället liksom. Men liksom de människor jag träffade genom att jag bodde i Stockholm så länge, eller bor i Stockholm, och alla musiker jag träffat och allting som har ledit till något annat, liksom, det hade inte haft det. Kanske. Det vet man inte. Men därför kan man aldrig liksom så här ångra eller inte. Alltså, fan, jag borde ha gjort det istället. Det är helt oväsentligt att hålla på och tänka på. Du var extremt nöjd med din situation som du hade. Ja, det var jag. Nöjd. Och liksom i efterhand också är jag superstolt. Jag spelade AIK 8 år liksom, och folk uppskattar för att man stannade kvar länge. Den här guldklockan liksom till slut, den är inte så dum ändå på något sätt. Alltså, det finns ju folk som spelar i 10 olika klubbar på 10 år. Mm. Och rikare än vad jag är, men de kanske inte blir ihågkomna på samma sätt heller. Mm. Nej, du är ju starkt förankrad med AIK. Alltså, om man kollar på ytter idag så sitter ju folk och snackar om dig som en ikon lite grann. Mm. Ja, och det är superkul, det fattar man inte då. Och de val man gjorde då var ju inte för att det skulle bli så. Men i efterhand nu så är man ju jätteglad och stolt att man stannade kvar så länge, och att folk fortfarande kommer fram och tycker att man har gjort någonting bra liksom. Och då är det värt ganska mycket. Sen å andra sidan så tänker också folk att Mats, den jäveln, och han så fällde mig. Nej, inte fans som inte tänker så. Det har jag inte gjort. De andra spelarna tänkte jag på. Ja, men de bor i andra städer, de flesta av dem. På vallista så har Mats något rekord i allsvenskan för flesta röda kort. Stämmer det? Ja, delat. Delat. Vem delar du med? En snubbe som heter Claes Kronqvist, som spelar Djurgården på, jag kan inte det, jag tror 70-talet. Du vet exakt hur många kort du har? Ja, men det är det som är grejen. Det är inte så många. Det är 7 stycken, tror jag. Jaha. Och det låter inte så mycket. 7 är ingen hög siffra. Nej. Gula kort då? Det är högre. Du kan få lägga till en nolla där. På. Jag tänkte att man borde kanske skicka in dig till Guinness World Records här i Sverige. Alltså, World Record i Sverige? Nej, men alltså, det finns ju en förgrening här i Sverige också. Ja, okej. Ja, nej, det har blivit som folk tycker att det är kul att hänga upp sig på statistik. Likadant, jag tänkte inte på det då. Det är ju verkligen ingenting fint att bli utvisad. Nej. Det är ju liksom, förstör ju för många lagkamrater och fans liksom, men... Det är nu efteråt som folk har liksom lyckats haka upp sig på det där, och liksom, jag kan bjussa på det. Så fördelen är att vara typ efteråt när det har slutat, att folk ser tillbaka, men under själva tiden som det begav sig så var det kanske ingen positiv grej, eller? Nej, det är klart som fan folk stått och svurit åt mig när jag blev utvisad eller fått guldkort. Det är liksom, det gynnar aldrig laget, och det var ju liksom ingenting som man är stolt över direkt, utan man skäms ju när man har blivit utvisad och får liksom gå ut i katakomben och stå och hoppas att de kan reda ut och vinna ändå, fast med en man mindre liksom.
Men vad händer, alltså, sägs det något speciellt i omklädningsrummet efter matchen när sån tänder rent? Vi losar matchen, din jävel. Jag har faktiskt aldrig varit med om att jag blev utvisad att de andra laget har vänt och så att jag har förlorat. Men det var, jag hade ett tillfälle när vi spelade EFA-kuppen på Island. Och då tror jag att vi var tvungna att få 0-0 för att gå vidare. Och så blev jag utvisad efter 20 minuter. Då, det var snabbt. Då var det jobbiga 70 minuter att sitta i omklädningsrummet och vänta på att de andra skulle liksom få reda ut det liksom. Och då var de inte superglada när de kom in i omklädningsrummet efteråt. För du är ju förvisad från planen helt, så du får inte se någon. Man får inte sitta kvar liksom, man får inte vara en del av laget då, utan då får man liksom gå till skamrån. Ja, på klubbnivå då, man blir avstängd, vad händer om man får rött kort? Blir man avstängd 2 matcher? Eller det beror på hur grovt det var. Jag tror jag fick 3 matcher på Island där, så jag missade båda våra möten. Vi gick ju vidare, vi klarade det där. Så jag missade båda våra möten mot Valencia, som var ganska så kul match att ha spelat, haft på CV:t, så fick sitta på läktaren. Så att det är någon kommitté som bedömer då hur grovt det var. Då får man 2 eller 3. Får man böta oss eller någonting? Får klubben böta någonting eller landslaget? Nej, det tror jag inte. Men jag höll på att få böter för att de tyckte att det var så jävla. Jag blev utvisad 4 dagar innan också i Helsingborg. Så att då tyckte de att nu får det fan vara nog, nu blir det böter. Minns du summan då? Det blev ingen böter till slut. Jag vet inte om de liksom hade rätt att göra det liksom in i kontraktet, jag vet inte. Men de sa det i alla fall, men sen blev det inte så. Nu får man ju böter vad man filmar och allt möjligt om man utvisar. Ja, det är mycket sån här bedömning efteråt. Ja, det finns ju mycket med möjligheter nu, för varenda match filmas ju. Alltså när jag började spela på 96 i Örebro i Allsvenskan, då var det liksom, Sportnytt var på en match per omgång ungefär. Nu filmas det liksom varenda match med 10 kameror, så du kommer inte undan med någon tjuvnyp nu heller. Det, liksom, det kommer fram när snön smälter sen. De kommer ju snart kunna göra som i hockeyn, mer eller mindre kunna ha en sån där ett tillfälle i matchen om det är något avgörande läge. Ja, när man utmanar videokameran. Eller en domare. Så man har varit bättre förut? Ja, det var väl, alltså fotbollen har väl alltid varit hård med att hålla kvar just i nuet bedömningen någonstans. Man vill inte förlita sig på kameror och efterhandsbedömningar så som man har gjort i hockeyn. Den utvecklingen, de har ju ändå kommit med målkameror nu liksom. Och det kan man väl köpa, för att nu är det är automatiserat, så att det går någon signal direkt till domaren om bollen var in eller inte. Så att det är inte så att de behöver stanna spelet och börja liksom kolla med kontrollrummet, utan det kommer direkt pang. Det var mål. Precis, för det blir massa extra tilläggstid i och med att man aldrig stannar klockan. I fotboll vill man inte tappa flytet så där heller. Jag förstår att amerikansk fotboll och basket, det är så mycket avlåsning i alla fall. Men i fotboll vill man behålla ett flyt så mycket som möjligt. Och tänk då att en boll kanske var inne, spelet fortsätter i 10 minuter. Och sen, nu ska vi kolla om det var mål. Alltså det blir jättekonstigt liksom. Ja. Men de har lyckats läsa tekniken på ett bra sätt. Ja, men det låter ju perfekt. Men 8 år som sagt i AIK. Och vad fick dig att lämna AIK efter? Vad var det på grund av? Alltså jag lämnade inte AIK, jag slutade spela fotboll kan man nästan säga. Kommer viss ålder som du kände att det räcker? Ja, alltså jag var ju inte supergammal, jag var liksom 31. Och man kan ju spela tills man är 35-37. Men jag började få ganska mycket problem med skador och små skavanker. Och då går det inte lika bra att spela heller. Och sen så höll jag på att starta upp Casablanca som är med i hårdrocksbandet där, och då kände jag att det kanske var ett bra tillfälle att lägga ner. När man hade någonting annat man kunde liksom haka på direkt. Jag hade nog inte slutat och sen bara satt mig på kammaren och bara, vad ska jag nu då? Då hade man kanske fortsatt att spela något år till eller en annan klubb liksom. Men likadant är när man spelat 8 år i AIK, så är det svårt att gå ner till Superettan och helt plötsligt är det 1500 pers istället för 25 000. Jag var väldigt mycket motivationsspelare och liksom jag älskade att spela på Råsunda liksom inför AIK-publiken. Det lyfte fram, den bar fram mig. Liksom, för jag tyckte att det var kul då. Jag var inte lika vass när vi spelade borta mot Trelleborg. Liksom, eller... Ja, vi har en vakthund här. Vi har ett fan här inne kanske, som vi säger. En hund. Var det tufft att lägga av då? Nej, det var inte ett dugg jobbigt. Dels var det liksom, när man spelar så är man ledig i december. Man har säsongen håller på från våren, han slutar i november. Så när jag slutade så gick alla andra på semester också. Så enda skillnaden var att de fortsatte sen en och en halv eller 6 veckor senare och träffades de och började träna igen. Och då hade jag redan haft semester och börjat mitt nya liv på något sätt. Så att, och det här med att slippa gå på och träna, det har ju inte saknat en enda sekund. Liksom. Och just efter den här semestern då, så är det januari, och då tränar vi liksom
försångsträning på utomhus i 10 minus och mycket löpträning. Så att liksom, det kan man inte sakna riktigt. Nej, det kan väl ingen sakna. Nej, men däremot såklart när man tittar på matchen sen så rycker det i benen såklart. Och man blir lite så här, fan jag vill vara med. Fast fort man tänker på de här träningarna och allt som ligger bakom så vill man inte vara med. Eller jag vill inte det. Har du spelat i något annat sammanhang? Det finns ju lite såna här, ja, olika typer av fotbollsmatcher när kända människor gamla spelare spelar. Väldigt, väldigt sporadiskt. Jag har gjort några få tafatta försök. Men liksom, eftersom jag inte höll igång efter så tappar man så mycket fysik. Liksom, och då stämmer inte, den hjärnan vill gör inte kroppen och då är det inte kul heller. Liksom. Nej. Så att, det är väldigt sparsmakat faktiskt. Mm. Men vad jag har förstått så har du haft med dig musiken i mer eller mindre hela ditt liv också. När började du fatta att musiken var något mer än bara att lyssna på låtar i stereo? Den har aldrig varit bara att lyssna på låtar i stereo. Precis som det har funnits bollar och redskap hemma så har det alltid funnits instrument hemma också. Så att jag började plinka på keyboards redan i lågstadiet och började spela bas i musikskolan i fyran. Hade mitt första band i femman, ett syntband som heter Electric Power. Så att jag har alltid hållit på liksom, lika mycket som jag lyssnat så har jag spelat också. Sen har jag inte varit duktig, det har jag inte varit. Men det har alltid funnits där liksom. Men jag har aldrig kunnat levt ut den drömmen till 100%, utan det har alltid bara varit liksom, lite sitta hemma och fnula liksom. Vad är det roligaste att stå på scenen och spela på plan? 50-50. Alltså det är så svårt. Det är liksom, stå på scen är ju mer som att du framför en teaterpjäs. Du har en inrepad repertoar liksom, som du vet hur du ska göra. Medan fotbollsmatchen är helt blank från början. Du vet inte alls hur det ska gå. Och det gör ju att ett större mått av nervositet. För det är liksom, det kan ju vara så att du efter 90 minuter står där och har förlorat med 3-0 och är ju asförbannad. Och det gör att jag kunde inte njuta av att spela fotboll. Däremot så är belöningen efter en fotbollsmatch som har gått bra och du har varit duktig, den är större än att stå på scen. Och den ena innehåller alkohol, den andra innehåller Red Bull. Ja, Red Bull får jag, det får inte dricka heller kan jag säga. Så. Nej, men så det är väldigt olika. Stå på scen blir mer en helhetsgrej, alltså att man sitter ihop innan, tar ett par öl och spelar och sen går man ut och träffar fans efteråt och liksom... Själva ibland kan man bli uttråkad att spela samma låtar hela tiden också. Det är lite så att det är samma låtar hela tiden. Men kicken av att spela fotboll är större när det går bra. Och andra sidan slipper du tänka på vad du ska käka också. Jo, men det är ju alla de där nedsidorna som jag inte orkar med fotbollen. Nej. Kosten och sömnen och liksom vakna, har jag ont någonstans, kommer kroppen hålla ihop. Och att man ska liksom fysiskt prestera på jobbet. Känns som bra som det är bra sidor på musiksidan. Vad är de dåliga sidorna på musiksidan? Ja, det finns massor där också. Nej, det är inga pengar. Man får sitta och vänta på så jävla tråkiga soundcheck. När man sitter bara duff, duff, duff i en timme och slår på trummor. Soundcheck och den här väntan som är fruktansvärt tråkig tycker jag. Så det roligaste är det att stå på scenen då? Eller är det jag tycker det roligaste är att skriva musik. Ja. Alltså skapandet är roligare tror jag. Stå på scenen kan också vara sjukt kul, men det kan också bli lite tradigt. När man spelar 13 gig på 14 dagar så kommer man in i någon sorts lunk som liksom, man liksom hinner inte ens uppskatta riktigt. Man glömmer bort vilken dag som var vilken och vilket ställe man var på igår. Det blir bara liksom man är liksom inne i en tvättmaskin, sen kastas man ut 2 veckor senare bara liksom helt omtumlad och liksom ja. Och å andra sidan så ger ni ju fan allting live, framförallt med Casablanca. Men ser ju som att ni är, det händer ganska mycket på scen. Jo, absolut. Och vi har kul. Och vi tycker att det är roligt att spela. Och jag tror att vi är ett bra liveband just för att vi liksom har roligt. Vi står inte som popsicle och tittar ner i marken. Utan vi försöker röra lite på oss. Men det finns ju andra nedsidor också med liksom musiken. Och det är att du har ingen chef. Du ska göra allting själv. Mm. Vilket är upplagt för att förtjafs liksom. Ja, det blir riktigt kommunistisk anda egentligen, att alla ska säga sitt och... Ja, det är ju egentligen idiotiskt. Är det det? Men du är ju van att bestämma annars i vanliga fall, inte? Nej, men jag har ju alltid haft en chef liksom, alltså en tränare som sagt på imorgon klockan 9 ses vi. Kommer den ut sent så får du böter. Och nu man ska repa så bara vi ses imorgon vid 11 någon gång typ. Sen börjar man repa vid 12 liksom. Det är så här. Och jag var så van i hela tiden så jag sitter nästan alltid först där ute och väntar. Gör du det fortfarande?
Jag har börjat komma på att den där kanske inte behöver vara precis på klockslaget, utan en kvart är okej. För att inte bli irriterad själv. Nej, eller får du börja införa böter på de andra medlemmarna. Ja, jag vet. Eller också, ja. Rött kort på dig. Anders, det blir ingen sång idag. Nej. Ut med dig. Ja, på Casablanca, hur startade det bandet? Hur träffade ni varandra? Det är ingen som riktigt kommer ihåg. Alltså. Det var, vi träffades mycket. Jag träffade Anders första gången, säsongen i bandet, 2005, när AIK hade gått upp i Allsvenskan igen efter att ha spelat i Superettan ett år. Så DJade han på Berns när vi hade vår avslutningsfest. Och då var Crucified Barber där också. Då festade vi ihop och sen så då träffade jag Anders första gången. Och sen började vi hänga lite på uteställena i Stockholm där i december när vi var lediga, tror jag. Och sen så sa han att han och Klara i Crucified Barber och Erik Stenemo, som också var med i Casablanca förut, hade tankar på att starta ett hårdrocksband. Och sa, du kan väl spela bas, jag har hört att du kan spela lite. Du behöver inte byta ton, du kan ligga kvar på samma, sa han. Så, vi byter ackord, men du kan ligga kvar. De trodde jag var ganska dåligt, tror jag, på bas. Men sen så var det mycket i teorin vi pratade om att starta det bandet. Sen så dröjde nog kanske 2 år innan vi började faktiskt börja repa. Och då var jag inte klara med, då var det Strängen istället från Helicopters och Josefin Forsman då. Och Anders och jag och Erik Stenemo. Så det var liksom en idé på fyllan mycket, tror jag. Erik och Anders, tror jag, som började prata om att vi borde starta ett hårdrocksband, sånt som inte finns längre, som vi själva skulle vilja höra. Och så på den vägen är det, tror jag. Var kommer namnet ifrån då? Casablanca? Ja, du. Det är Anders idé, tror jag. Han kastade ut sig en massa namn. Och vilka var de andra namnen? Bara för ren nyfiken. Minns du det? Från början så snackade han om House of Casablanca. Jaha. Men jag tyckte vi hade för långt. Ja, det låter väldigt långt. Och Casablanca är väl lite, kassa betyder väl hus. Ja, just det. Så det liksom är lite dubbel. Liksom. Hans spanska kunskaper räckte inte till det för att kunna... Det var aldrig någon tanke så förankra in AIK någonstans i bandnamnet. Nej, vi försöker undvika det så mycket bara går. Så mycket alltså. Ja, alla kopplingar till fotbollen har vi försökt undvika så mycket det går. Sen men du måste ha hört det väldigt mycket typ med Casablanca. Jag säger till, ja, men det är den där AIK-spelarens, hans band. Ja, det är klart. Det är inte mitt band, men såklart att då... Jag tror att det var... Söderhamn där jag spelat och där finns det väldigt mycket AIK, så på de konserter vi har haft där står ett gäng och sjunger AIK-ranser längst fram och det är såklart gulligt, men det känns lite jobbigt också. Så Anders har alltid skymunden och bandet medan folk reagerar på att det är ditt band lite grann. Ja, men det är som, alla har väl sina, det är jättemånga som är där för att titta på Jossan också som gillar Sahara Hotnights och sådär, så att liksom, men vi är alltid så här, vi blev ett Ålsa-band och det fattar man att folk liksom med de personer som är med. Men vi har alltid försökt tona ner allt sånt och bara koncentrera oss på att göra bra musik. För vi visste att det var enda chans att liksom överleva hypen och folks liksom misstankar om vad vi är för några. Det är att göra bra musik. Så att jag och Anders har nog skrivit alltså, på riktigt 200-250 låtar till det här bandet. Varav alla såklart inte är bra. Men vi kör lite Gene Simmons där, att skriva en låt per dag så blir det 10 bra på ett år. Mm. Utav de här 365 låtarna liksom. Så att det är kärnan i det, vår kärlek till den här punkiga hårdrocken som kom i slutet av 70-talet och början av 80-talet, och det är där vi fortfarande har våra rötter på något sätt, och det är där som gör att vi fortsätter också att hålla på, att vi tycker att det är så jävla kul. Ja, det märks också för att ni har inte sett så många plattor, men plattorna som har kommit ut innehåller ju jävligt många bra låtar, så det tar ju tid att skriva de här låtarna, så det märks ju. Ja, det gör det absolut, och det där menar vi är liksom verkligen fokuserat på att göra bra musik, för vi visste att det här funkar inte annars. Det är ingen som kommer tycka om oss om vi inte liksom låter bra, och många hårdrocksband kan lira men de skriver inte så bra låtar, tycker vi. Så därför vi ville starta det här bandet, för att skriva låtarna som inte fanns på något sätt. Mats, du är väldigt förankrad med sport, givetvis, under dina AIK, men folk vet inte om att du är lika bra på någon annan sport. Biljard eller då? Enligt ryktena i alla fall. Lika bra, absolut inte. Men jag tycker att det är lika kul med biljard. Där får man liksom förena sport och att dricka öl också. Vilket är så trevligt. Inte alltid, men när helgen kommer så brukar vi ses på Jolo i Bodenplan. Och det brukar vara ett gäng på 6-8 stycken gamla elitspelare och blandat sådär liksom, som älskar biljard. Och delar upp lag och spelar liksom 2 mot 2 och dricker öl och har så jävla kul. Alltså, så att,
Ja, det är sjukt kul. Eller har du alltid upptäckt att du var duktig på biljard? Eller var det alltså, jag är inte så grym, men nu har jag spelat så länge så att jag börjar liksom kunna sätta lite bollar och liksom... Jag kan spela i lag med de som är duktiga och ändå hålla hyfsade jämna steg. Liksom. Men de som är duktiga, det är liksom golf, de man spelar som är små, det är liksom, de är så sjukt duktiga. Och där krävs det också mycket träning. Jag tränar inte biljard, jag spelar bara för att det är skoj. Det sägs ju att efter 10 000 timmar så blir man ett proffs. Ja... Är du uppe i de timmarna än eller? Jag är uppe i 9000 nu tror jag. Nej, men du skulle nu fan kunna hassla dig fram lite grann. Jag tänker som den här Tom Cruise-film The Color of Money. Ja, men shit vad nervös alltså. Blåsa folk på pengar. Nej, det får vara lite såhär pokerface. Ja, jag vet, men det är likadant där. Jag slutade med fotboll för jag ville bort från det här nervösa tävlandet liksom. Så att skulle jag börja tävla, jag har ju varit med på en tävling på Bonden på Söder. Alltså en amatörtävling. Men ja, då är man så jävla nervös igen. Då är man tillbaka till det jävla liksom, prestera liksom. Så att jag vill inte hålla på med det. Finns det folk som kommer fram och utmanar? Men vad fan, det är ju Mats från AIK. Jag måste spela med honom. Ja, händer nej, det? Nej, det har inte hänt. Du blir aldrig så här påkommen när du är ute. Men vad fan, varför känner jag igen honom? Vänta nu. Jo, så kan det vara. Men det är inte så att de bjuder in mig att spela biljard. Jag har mina kompisar att spela med, så jag behöver inga andra. Stammig saker. Ja. Vilka typer av spelspelare? Helst? Nineball spelar jag. Jag spelade väldigt mycket eightball för 10 år sedan. Men när jag träffar de här stammisgubbarna här på YOLO så då är det nineball som gäller. För det är lite svårare för du måste sätta dem i rad, 1-9. Eightball, då får du halva eller hela. Sen så kan du skjuta på vilken boll du vill i din färg. Liksom. Men nineball är lite klurigare. Du måste alltid tänka ut var det vita hamnar så du ligger rätt läge till nästa boll. Så att det är så sjukt roligt. Hur länge lirar du då? En match, hur länge har du på? Alltså, när man dricker lite öl, då kan man spela länge. Vi kan ses 3 en fredag eftermiddag och vara kvar till 1. Åh jävla, så pass alltså? Ja, om man bara spelar och bara en vanlig vardag, då kanske man inte orkar mer än 3 timmar. Ja, det är ingen fysisk anställning som man springer på plan 90 minuter. Nej, men det är mentalt jobbigt där. Det är alltså, det. Du måste koncentrera dig varenda stöt. Det är ju liksom, ja, men inte som golf så, men du kan inte slarva, då missar du. Liksom, så du måste verkligen koncentrera dig. Och efter 5 öl så är det jävligt svårt att man ska göra samtidigt också. Ja, det var det jag tänkte på. Det gäller att ha något bra intagningsmönster. Ja, men precis. Det gäller att hitta en bra nivå. Där, för efter 2 då blir du faktiskt nästan lite vassare. Men sen när det börjar gå över styr, då är det svårt att simma dubbla bollar. Alltså. Jag sportade inte själv, men förut så höll jag på något som heter schackbira. Det var typ ett par polare kom över och spelade schack och drack finöl. Men problemet är efter några år så gick omdömen, man blir lite mer järva och sen efter en timme, vad fan vi skiter och så går vi ut och dricker och vidare. Så att, jag förstår. Det som är kul med det här med det gänget då, att även fast vi dricker öl så är alla superseriösa ändå. Så att det är liksom, det är det som är så kul tycker jag, att det är viktigt fast på skoj och ändå roligt. Men är du så här finsmakare när det gäller öl eller lager som är? Nej, jag... Inte finsmakare, men jag kan uppskatta nipa eller något annat också. Både och. Jag kan vara en sån som dricker bara lager om det spelar inte stor roll. Men jag håller inte på att köpa liksom 10 olika specialsorter på bolaget och sitter hemma och provsmakning. Det gör jag inte. Då har du funderat starta en egen öl med tanke på entreprenören i dig. Det har ju allt möjligt på gång. Kanske ett rött vin då? Ja, något helt annat. Det vore kanske något. Ja, öl gör ju de flesta vin inte lika ofta. Nej. Så från en sport till en annan så du är delägare i en travhäst också. Mm. Vilket är lite udda kanske. Alltså inte egentligen för idrottsmän så är det ganska vanligt. Det är det, okej. Framförallt hockeyspelare tror jag. Men det är inget intresse jag haft sedan jag var liten. Men vi satt ganska mycket på Solvalla i början när jag kom till AIK i början av 2000-talet. Det var ett gäng AIK-spelare och Djurgårdsspelare satt ihop. Och sen så var en kompis som jobbar på Hot Records, eller som har Hot Records i Solna, skivbutiken där, som hade fött upp en travhäst ihop med en kompis, och sen sålde han ut andelar. Och då köpte jag in mig i henne, Cherry Bomb hette hon, efter Runaways-låten. Och hon var duktig, och sen så blev hon skadad så hon kunde inte springa mer. Men sen så, samma tränare som hade kört henne och tränat henne hade hittat en ny häst på en auktion. Och då köpte jag in mig i henne, Delina heter hon. Så hon är 3 nu och har sprungit in över 200 000 på ett år. Så att hon är duktig. Vad kostar en häst då om man går upp och får köpa? Hur funkar det? Alltså, hon är speciell för att de har så här varje år på hösten en auktion på Solvalla där man säljer ut 1-åringar. Och den dyraste det året vi köpte våran, den gick för 1,2 miljoner. Medan våran blev inte såld, så Claes då, tränaren, köpte den på parkeringen utanför för 30 papp.
Så det var ett fynd med andra ord? Det var ett fynd, absolut. Och hon har ju sprungit in sina pengar liksom flera gånger om. Så att ibland har man tur. Alltså. Men vad var anledningen till att just den hästen inte blev såld då? Den kom från en liten uppfödare. Och det där utom auktionen, det är liksom, de putsar ju upp hästen som blänker. Liksom, och den här lilla uppfödaren här, det var inte så noga med sånt. Så den såg lite tuffsig ut. Och kanske inte hade den bästa stamtavlan. Så den blev inte såld helt enkelt. Men vad blir din roll i det? Eller hur mycket engagerar du? Nej, jag har ingen roll alls. Jag betalar in pengar. Jaha, alltså du är passiv delägare kan man säga. Ja, men alltså, jag kan inte träna upp en häst. Man är delägare och sen så ställer man en och sen tränare som tränar upp den och liksom sköter alltihopa deras gäng då i stallet där. Sen så åker jag ut någon månad och hälsar på och klappar på den och ger en morötter. Men jag har ingen aktiv del i liksom... Men jag och Daniel då från Hot Records och några andra kompisar, när hon ska springa i bollen så tar vi bilen och åker dit och tittar. Och så tippa. Ja, man sätter inte stanta också. Men det är som är grejen att när man har en egen eller delägar en egen, då är inte det här spelet det viktigaste. Utan då är det plötsligt där liksom, för när man spelar V75 sånt där, då är det bara den som vinner som är viktigt som man ska pricka in. Men om hon springer in och kommer trea ett lopp kan det vara svinbra och man kan få massa pengar för det också. Det är inte bara ettan som får pengar liksom. Så att det blir en helt annan sak. Man är mer som en stolt förälder typ som ser ens barn spela match i någon sport liksom. Mm. Förutom att jag har ju inte fått upp den där hästen biologiskt. Hur länge håller en häst på då? Det är ju inte som 8 år som har spelat fotboll utan ja, men de kan springa tills de är 10. Asså? Ja, okay. Det kan de göra, absolut. Sen så är det ju precis som med mänsklig idrott att det liksom utvecklas och blir tuffare och tuffare och tyvärr så kan jag tycka att det blir lite hårt ibland nu att hästarna liksom att de blir slitna. För det är liksom, tiderna går neråt och neråt hela tiden och det blir snabbare och snabbare lopp och det krävs mer av hästarna. Tävlar de mer också? Nej, det kan de inte göra. Alltså det, eftersom, inte tvärtom, men de måste vila någon vecka eller två efter varje lopp för att det sliter på dem. Mm. Samtidigt så tycker de det är kul. De ska inte springa om de inte tycker det var roligt att springa. Men hon har sagt hittills varit frisk och det är väl det som är viktigast för att den här ska bli framgångsrik, att den inte får massa skador, för börjar det krångla då är det svårt sen. Vad händer efter 10 år? Köper du upp alla andelar och flyttar in i en lägenhet eller vad grejer? Det finns olika, man kan skänka bort en sån ridhäst till någon liksom kid som vill som, eller hon kan bli så här bara sällskapshäst till någon som på en gård. Jag kommer ihåg förut när jag var yngre, det var någon som såldes hästkött. Alltså så här, man kunde ha det på marken och så här. Väldigt konstigt, men det fanns förut. Det finns inte nu längre dock. Nej, jag hoppas inte att mina travhästar. Nej, det var inte så jag menade, men det var ju ganska intressant att se på köttdisken. Ja. Hästkött, ja, fan. Vi hade häst också mycket i min uppväxt. Min farmor hade ju homjordbruk, men de hade ju mera arbetshästar. Mm. För från början så användes ju de helt och hållet i jordbruket. Men det blir en väldigt personlig relation. Jag vet, farsan också diskuterade, för det var nog på tapeten just då, 80-talet, någonting just det med hästkött och det där. Att det, var en, det går ju liksom inte att äta upp sin kompis. Nej, det försöker inte nu längre. Men förut hände allt möjligt konstigt. Jag tänkte på det här med hästar, så här, funderade på att utöka någon till då? Alltså grejen är att just nu, eftersom jag vill ha en livsstil, jag inte jobbar så mycket liksom. Då är det perfekt. På ett sätt, ja, om jag hade plånkan för det liksom. Men det kostar mycket pengar. Gör det? Ja, det gör det. Så att, alltså har du tjänat in lite igen ändå? Ja, så mycket. Men samtidigt så är man liksom, en häst kostar liksom mellan 12 och 15 000 i månaden att hålla i drift. Jävlar, bara. Jävlar, okej. Så att den måste springa in sina pengar för att det ska liksom, kan jag få min hobby och gå plus minus noll så är jag jättenöjd liksom. Ja. Man får se det som en hobby. Ser man som investering, ja, då ska du nog in på börsen istället eller göra någonting annat. För att det är inte många procent av hästarna som går plus att du kan göra massa pengar på det. Mm. Så från en hobby till en annan. Alltså, det känns som du gör allt möjligt från fotbollsproffs till travhästägare. Men du har skrivit en bok också med en ghostwriter. Mm, precis. En bok om mitt liv som både musiker och framförallt och tonvikten på fotboll såklart. Vad heter boken? Den heter Mats Rubart efter en AIK-ramsa som jag fick. Ja, i... som de sjöng på Råsande. Så i princip handlar boken om ditt liv som fotbollsspelare? Ja, det är ju en liten biografi. Men jag märker också att man liksom... Jag halkar in på musik hela tiden också i boken. Eftersom det är så stor del av mitt liv. Liksom. Men det är från början i uppväxten och liksom även i Sturehof och Örebro också. Men tonvikten är väl framförallt på de sista AIK-åren där. Liksom, och kanske livet efter det när vi startade Casablanca och sådär också.
Så att den som är en inbiten AIK-are eller gillar musik ska kanske springa ner på lunchen och köpa den. För vems idé var det att skriva en bok? Var det din från början? Eller var det var faktiskt, det skrevs en bok om en annan lagkamrat till mig som heter Daniel Tjernström. Och då gjorde jag en intervju med författarinnan Josefin om honom. Och då sa hon bara, fan, vi kanske skriver en bok om dig också. Och sen så kollade hon med förlaget och de tyckte att det var en jättebra idé. Och det, liksom, det går inte att tacka nej till en sån chans liksom. Nej, verkligen inte. Hur kändes det att vara författare istället då? Till viss del? Ja, men det är kul. Alltså, jag tycker att det är kul att testa olika saker såklart. Sen så har inte jag skrivit orden ner på pappret eller på datorn. Jag har ju suttit och filat på det i efterhand hon har skickat. Så att hon har gjort grovjobbet med att skriva ner allt material efter att jag suttit och pratat väldigt, väldigt mycket. Men sen var jag inne på slutet och satt och redigerade själv också och tog bort och la till grejer sådär. Så att, det är jättekul, absolut. Men... det är ju också man får ju lite jag vet inte. Har du fått någon mer dröm att göra någonting mer efter? Jag har fått för mig att jag ska skriva en barnbok också på egen hand. Vad ska den handla om? Alltså lite, det ska vara lite fotboll också, men inte sådär liksom resultatinriktat, utan mer liksom med bilder. Bilderboken. Nej, den tanken ska riktas till ungar som är kanske 9-12 någonstans. Men vi får se, jag har precis satt igång och jag vet inte ens om jag kan få ihop det. Men jag tänkte att jag skulle testa i alla fall. Men du tror det kommer att bli samma förlag då antagligen, eller? Ingen aning, vi får se. Det finns ett par förlag som har visat intresse. Men det är svårare om man tror att få ihop en bok alltså. Med en story, för att en biografi, då finns ju storyn redan där. Då gäller det bara att skriva ner den. Men här är, liksom, är det ett blankpapper som du ska bara från första boken till sista få ihop en story som är intressant för barn. Men biografin i sig, då har du varit på så butikssigneringar och diverse. Ja, absolut. Jag var nere på bokmässan i Göteborg och satt på Friends innan AIK Norrköping också skrev. Oj. Vi har AIK-shoppen där. Var nervöst? Sitter just där och träffar fansen? Nej, det är ju bara liksom kul. För att alla som är där är ju där för att köpa min bok och då är det bara liksom 100% glädje på något sätt. Jag behöver inte stå till svars för att vi har förlorat eller att vi har fått något gult kort eller något där, utan det var bara kul. Och sen ska jag sitta i... Lite bokhandlar tror jag, när det börjar nämnas jul också. Vad är nästa steg med boken i sig? Alltså, kommer du en pocketversion eller en julbok? Det är populärt. Exempelvis. Jag vet, men fan, alltså, jag ska läsa in den här boken också. Ja, det behöver inte vara du, det kan vara någon annan. Mikael Persbrandt kan sitta och läsa i boken. Det är konstigt med biografi, men någon annan... Jo, i för sig, men man måste tänka outside the box nu. Men jag förstår vad du menar. Ja. Att, jag vet inte, just nu så går boken bra. Jag tror inte att jag orkar göra en ljudbok just nu. Men har du en berättarröst? Alltså, med tanke på att du startar podd så får du höra dig själv och så prata. Ja, alltså man får ju ställa om lite. När privat pratar jag mycket fortare. Och då ska man helt plötsligt prata intressant. Alltså, det blir, så det krävs lite skådespelartalanger på något sätt för att läsa in en bok. Man kan inte ha monotom jävla röst som bara mal på i 200 sidor. Det blir jättejobbigt att lyssna på. Ja, det är väldigt vanligt. Jag har inte lyssnat på jättemånga ljudböcker, men de jag lyssnar på, det är väldigt kända röster. Ja, ja, men ska det göras så måste det göras bra. Annars är det liksom, och jag tror, nej, vi får se. Jag tror inte det. Men om vi pratar lite framtid, det är mycket fokus på boken nu, för den släpptes för en månad sedan. Ja, en dryg månad sedan. Mm. Kan vi bara ta en liten avslutning på det? Har du fått någon feedback på den? Från... Ja, det har gått bra. Alltså, jag tror förlaget ska trycka upp en ny upplaga. Liksom, och fick en ledare i DN som skrev om den också, som var väldigt kul att läsa. Jag kallades medelmåttornas geni. Oj, ja. Med tv-soffa? Är det någonting kanske? Jag tror att man lovar lite sugen, men jag... Tackar du nej, eller... Jag tror att på en PR-del gjorde det. Nej, men alltså, den är ju väldigt... Eller inte väldigt, men den är nischad till en viss skara människor. Och de har vi nått, tror jag. Och så sagt, jag har varit med i en del podcast och gjort en del intervjuer i sådana tidningar och där. Liksom, så att, jag tror att jag kunde veta om att det finns en bok nu. Jag har tjatat som fan på sociala medier också, så att folk är trött på mig nu. På tyst ett tag. Kanske kommer man uppfylla del 2, livet efter fotbollen. Precis. Ja. Jag har ju stundande julhandeln snart också, det är väl ganska lägligt. Absolut, jag kommer sitta i Kista och någon merstans någon vecka innan jul och skriva på några böcker för de som vill också. Så att, det kommer. Men ja, då har ju inledde ju avsnittet med att det var rätt mycket hemlighetsmakerier med olika, ja, någon typ av syntband och så vidare. Men vad är det, har du annars för planer nu för närmsta framtiden? Semester? Nej, semester tycker jag är ganska tråkigt. Framförallt på hösten och vintern, då vill man ta semester. Om man inte åker iväg, men semester i Stockholm är ju värdelöst, då gör jag hellre saker. Men det är så att jag håller på med de här olika projekten och...
Vi ska troligtvis till Mexiko med det här Italo Disco-bandet i januari, spela på en stor festival där. Så att jag håller på att bolla på mina projekt liksom. Och... finns det någonting som du inte uppnår som du strävar efter? Så känns att det här var ännu en utmaning. Alltså det är liksom... nej, det som är utmaningen är ju att få det gå ihop med att göra det man vill men samtidigt kunna betala räkningarna. Och jag väljer hela tiden saker som inte ger några pengar uppenbarligen, alltså förutom fotbollen då liksom, så är det tuffa branscher att ge sig in i. Men samtidigt så är det ju sånt som jag gillar tanken på att man liksom håller på med någonting som kan bli stort. Alltså jobbar på ett vanligt jobb så får du din lönecheck, så vet du exakt vad du tjänar, och skriva en bok eller en platta, troligtvis så går det inte superbra, men det kan också smälla till och så kan du tjäna pengar på det. Och jag gillar den tanken liksom, att det blir som en trisslott. Alltså man tänker ju inte på att tjäna pengar i början, väl starten, att just för att det är kul. Det är lika som med fotbollen eller musiken. Kommer det så kommer det, om man har tillräckligt duktig eller om man har flyt. Utan... ja, men då gäller det ju samtidigt att ha kul på vägen och göra saker som faktiskt är roligt och som man verkligen brinner för själv. Och då är ju inte tiden bortkastad, även fast du inte tjänar pengar på det. Och det är så jag försöker se det också, liksom, att ha kul och kan du liksom bära sig ekonomiskt så blir det en bonus liksom. Är du duktig på att sälja in när du kommer på idéer eller någonting? Är du duktig på att sälja in dem själv? Eller har du... nej, jag är nog tyvärr lite för dålig entreprenör själv. Jag tycker det är nog mycket ångest med att hålla på med liksom det kreativa. Och man också då vara en businessman samtidigt. Och det är väl de människorna som oftast lyckas som är både och i samma paket. Så att jag är väl hyfsad men inte speciellt bra. Då har vi kommit fram till Rock Dudes musiktopplista, där vi presenterar 15 låtar. Och vår gäst inleder med sina top 5, och sen kommer jag och Ömer att presentera våra just nu 5 favoriter. Musiktopplistan publiceras på vår hemsida och Spotify-profil rockdudes.se. Rock Dudes! Ja, då har vi kommit fram till Rock Dudes musiktopplista, och vi inleder ju alltid med gästen Mats Rubart i dagens avsnitt. Och vad har du för första låt? Ja, jag tänker att jag går lite kronologiskt här. Låtar som har betytt någonting för mig, mitt musikintresse och liv. Så den första låten är faktiskt från min första LP som jag fick av farmor 1985. Och det är Modern Talking's Cherry Lady. The Modern Talking inledningsvis. Vad har du för andra låt? Då går vi lite framåt i tiden till mellanstadiet när jag hade mitt första band Electric Power, som... var jävligt dålig på att spela synt, och vi kunde inte skriva egna låtar, så att vi använde slingan från Depeche Mode's Photographic i varje refräng. Okej. Okay. Yep. Så det blev one hit överallt. Den var refräng i alla låtar. Då har vi kommit fram till låt nummer 3. Vad har vi där? Där har vi Bad Religion med No Control. Och det var i nian faktiskt, när en kompis... jag hade lyssnat väldigt mycket på Kiss och hårdrock och även synt, men jag hade inte lyssnat så mycket på punk och skatepunk och sådär. Och där jag fick ett blandband av en kille i min klass i nian, och då var det Bad Religions No Control-skiva, och den började ju med No Control-låten. Och då blev jag helt knockad, och sen lyssnade jag bara på skatepunk i 6 år, tror jag. Ja, väldigt mycket synt inledningsvis, och sen nu helt plötsligt väldigt mycket punk. Vad har du som låt nummer 4? Då har jag Jaguar med X Crazy, som är en gammal New Wave och British Heavy Metal-dänga, som påminner mig lite om den här punkiga sidan hos mig, men också ledde mig in på hårdrocken och den musiken som vi influerades mycket av i Casablanca. Och jag valde lite den också för att jag såg dem på Sweden Rock för några år sedan, och de var jävligt kul att se live. Och de har en sångare som har alla bokstavskombinationer som finns, men han lever runt på scen så in i helskott, och det var jävligt kul att se dem faktiskt. Okej, då har vi kommit fram till din sista låt. Vad har det blivit där? Jo, men då tänkte jag lite självupptaget att jag spelar Casablancas första singel Downtown, som ändå var startskottet på vår karriär, om man säger. Och den var den låten vi spelade på Petri Guld, vårt första framträdande i Skandinavien i Göteborg då. Så att, ja, vi kör den. Då har vi kommit fram till Ömers topp 5-lista. Du inleder med något så ovanligt som hiphop. Ja, men det är förbannat bra hiphop, och jag är inblandad på det här på någon höger som jag kommer att ta senare i framtiden. Det är Grip, en 20-årig Stockholmstjej, med låten Paradise. Det är på svenska. Det är någon blandning mellan spoken word, hiphop och soul. Förbannat bra. Checka in det. Underground. Ja, det där var ju första låten en svensk
hiphop-låt. Andra låten, då har vi börjat titta på ett land söder om Sverige. Ja. Pop från Danmark. Mo heter hon, med låten Drum. Det är just sån här hittig pop som jag gillar. Och så ser hon bra ut också. Jag gillar ju tjejer också. Som tredje låt så har du tagit en riktig svensk popprinsessa. Vem är det? Sara Larsson. Hennes skivbolag Ten sitter faktiskt 5 minuter ifrån oss. Det här är ju liksom 18-årig Sara Larssons senaste hitlåt Ain't My Fault. Ja, då har vi kommit fram till fjärde låten, och det är faktiskt din kompanjons andra bolag som släpper den här artisten, vad jag förstår. Precis, mycket innehåll här. Icons Creating Evil Art heter bolaget, och han har lyckats signa artister som faktiskt är väldigt intressant, debutanter dock. Louis Lemon med låten Thirst. Väldigt mörk indiepop. Ja, då har vi kommit fram till din sista låt, och det är ju faktiskt med ett band som kommer vara en av våra framtida gäster. Det stämmer vara det. Låten Hammer High med Hammerfall släpper en ny platta, Built to Last, och en liten spoiler, men vi har gästen Joakim Kansa. Inför efter det här avsnittet så kommer ett nytt, och då pratade vi Hammerfall, och då kände jag att jag vill ta en låt redan nu inför de här topp 5-låtarna. Jonas, dina topp 5 överraskar som vanligt. Första låten letar vi oss till. Då åker vi över till USA, och Kings of Leon är aktuella med ett nytt album som släpptes för ett par veckor sedan, och den heter Walls, och jag har valt låten Reverend. En riktigt klassisk Kings of Leon. Kommer spelas ordentligt på radio världen över, misstänker jag. Men lyssna in på den. Låt nummer 2, rocktjejer från Sverige. Ja, Heavy Tiger. De är ju, har ju sitt signum med förra plattan med att turnera runt i någon typ av röd kostym eller kläder. Vad jag har förstått inför nästa skiva så kommer de byta färg på kläder. Har jag läst någonstans. Men de är aktuella med en ny platta. Jag har valt en singel som heter Devil May Care, som har varit en samproduktion med Ola Salo. Riktigt skön. Jag gillar verkligen den här musiken. Det är mycket energi, fullt ös, och de är riktigt bra live också, så Lyssna in er på den här låten. Kommit till mitten, och då har vi modern metal. Ja, nu växlar vi helt över till en annan genre. Core metal, eller metalcore, eller vad man kallar för. Och bandet Trivium, som är aktuella också med ett nytt album. Jag har valt låten Pillars of Serpents. Och har man lyssnat mycket på Trivium innan, så är visst, du kommer känna igen dig mycket i den här låten. Men det är hårt. Det är mycket attityd, och det är riktigt bra. Då letar vi oss till Sverige på låt nummer 4. De gamla godinga Mustache. Ja, de ska väl i sinom tid släppa en ny platta och sånt här. Men i mellanakten här så är det faktiskt så att de gör ett dubbelsläpp. Gjorde de här i början på oktober. De ska både släppa en ny låt och en ny dryck. Och den här drycken, den kan jag prata om lite mer. Men låten heter Midnight Runner, och en riktigt bra mustaschrökare. Drycken i sig, det är en typ av likörliknande dryck på bara 22-23%, och den har en smakblandning mellan viol och lakrits. Ta en shot med den, vet jag. Och vi kommer till sista låten, Flammorna. Ja, Flammorna, ja. Jag har verkligen längtat efter den här plattan. Det var som tur är så släpps In Flames platta den 11 november, och den veckan efter så är det Metallica. Men nu är det en av deras singlar de har släppt som heter The Truth. Det har varit mycket hit och dit med vad folk tycker om de här två första låtarna, The End och The Truth. Jag tycker det är tillbaka till det klassiska bra In Flames. Så ja, nej, vi kör på den här dängan, The Truth. Ja, då har ju det här programmet kommit till sitt slut, och det har varit väldigt intressant att se alla paralleller och kombinationer mellan sportens värld och musikvärlden. Och tack så jättemycket för att du kom. Tack så mycket, Mats. Tack ska ni ha. Rock Dudes.
Tack för att du har lyssnat på Rock Dudes 32 där vi hade Mats Rubart som gäst. Du vet väl att du kan följa oss på sociala medier som Facebook, Instagram, Twitter och YouTube. Sök på Rock Dudes podden. Skriv gärna en liten kommentar vad du tycker om just det här avsnittet, eller varför inte skriva ner några ord om vad du tycker om vår podcast. Men framförallt så vill vi också att du tipsar oss om en gäst som du vill höra någonting om i en framtida avsnitt av Rock Dudes. Rock Dudes 32 presenteras av Greenworks Television. Du finner all info på greenworks.se. Jingen du har hört under programmet spelades in av Jonas Hermansson, Peter Månsson och Mia Coolheart. Programmet spelades in av Jonas Löv och redigerades av Endigo. Återigen ett stort tack till er lyssnare som har lyssnat på Rock Dudes 32. Och 2 veckor så är det dags för ett nytt avsnitt. Och fram tills dess, rock on! Rock Dudes!